Hörrni, ännu en YouTube-video med mig här i min soffa. Det här känns lite som min talkshow. Det är ju för att vi ska presentera vår nya produkter. Faktiskt 4 produkter, varav 3 av dem är necessärer. Vi har en vit med rosa logga. Ser vi någonting? Vi har en pink med vit logga. So cute and adorable inside. Och vi har min favorit, en sexy svart med svart logga. Och sen som matchar så har vi alltså The Extra Hour Long Lasting Spray, som släpps den 25 augusti 08.00 på CAIA.cosmetics.com. Den här får självklart plats, självklart, självklart, självklart. Och de här necessärerna kommer också komma i form av olika kits på hemsidan. De kitsen ser ut så här. Otroligt, otroligt, otroligt. Ni vet ju min enorma besatthet för organiseringsnecessärer och necessärer överlag. Det är typ bland det roligaste jag vet att skapa. Så de här är i den ultimata storleken, skulle jag säga. Perfekt att ta med på flygplanet om man vill ha med så här lite random grejer som man vill ha med. Eller i sin dagsväska, alltså man ska ut på stan och man vill inte ta för mycket plats, men man vill ändå liksom få med saker och organisera. Eller i sin resväska när man vill organisera olika saker och ha dem i sitt fack. How cute! Alltså jag dör. Men nu till liksom the big launch, the big thing. Ni vet ju att vi är dunder, vi är otroliga. Det måste jag få säga, vi är riktigt grymma på sprayer när det kommer till CAIA. När det kommer till oss, mig, Lovisa och Emily som skapar produkterna. Vi har ju gjort That Dewy Look och That Extra Hydration, som har liksom satt CAIA på kartan. Det här, speciellt That Dewy Look, är ju liksom en av våra absolut största bästsäljare på hemsidan. Det här är ju en finish spray som ger en dewy finish, som gör att ditt smink blir sådär återfuktigt och dewy hela dagen lång. Så det här är mer en spray när man vill ha en speciell look. Som ni ser är den helt slut. Det här är, nej men den är helt otrolig. Den ger inga pearls och du kommer inte se flott ut, utan du ser bara väldigt jämnt dewy ut. Sen har vi ju där Extra Hydration, som är en återfuktande spray som är otroligt fin att ha med sig typ året runt. Alltså speciellt i väskan om man vill så här återfukta ansiktet om det är lite torrt, på stranden när man känner sig lite sådär. Eller som jag har den innan jag lägger mitt smink för att återfukta ansiktet, och sminket läggs på så himla fint. Jag märker stor skillnad när jag inte har den här. Men då till vår tredje otroliga spray är ju vår long lasting spray. Skillnaden här är att den här är till för att liksom allt den finishen som du skapar med det här ska ju nu lock in, sättas på plats, hålla hela dagen, hålla hela natten, så att du kan vara snygg på jobbet, gå ut och festa, eller vara snygg hela natten lång när du festar, eller helt enkelt bara se flawless ut en hel lång arbetsdag. Den här kommer göra jobbet. Det här är en lightweight, tunn, mjölkig formula som är alkoholfri, vilket gör att den inte kommer lägga sig som ett klibbigt lim, utan den återfuktar huden, den också jämnar ut huden. Alltså våra sprayer är helt sinnessjuka, vi är så duktiga på sprayer. Och varför sminka sig snyggt och hålla på länge och looking flawless om det inte kan hålla hela dagen? Nu kan du göra det. Det här är hemskt bra. Vi har gjort den bästa long lasting spray ever. Skit i alla andra, den här är så bra. Just för att den inte torkar ut, just för att den också jämnar ut. Den ger ett jättefin lystrig finish, inte flika dewy som våran dewy spray. Därför har vi ju alla tre. Och jag vet att jag kanske är liksom sjuk, men vill ni få samma finish och samma make som jag har, som håller forever, då är det de här tre. Alltså jag skämtar inte ens när jag säger det. Det är That Extra Hydration innan jag sminkar mig. Alltså jag älskar nya flaskor. Det är That Dewy Look direkt när jag är klar. Och sen är det på det That Extra Hour Long Lasting Spray för att verkligen lock everything in. Och det här gör ju som det säger, håller sminket That Extra Hour. Den borde heta det That Extra Hours. Det är så bra den är. Det som är det bästa med den, det är att vissa sprayer gör så att det håller, men man blir fortfarande lite flottig runt här, eller sminket kanske fortfarande krackelerar lite eller liksom spricker lite under dagen. Det bästa med den här, det är verkligen som en, du är återfuktad, du är slät, du är fin. Alltså lystret i huden bara blir bättre och bättre med hela dagen, utan att det blir flottigt, fläckigt eller på något sätt liksom ojämnt. Den är helt sjuk.
Den är helt sjuk. Och sen då till våra necessärer som ser ut så här. Jag ville bara visa dem en gång till. Så fina. Vegan, cruelty free, alcoholic free, dunder. Fucking dunder. Förlåt att jag svär. Så det du gör då är egentligen bara som våra andra sprayer. Cirka 20-30 cm ifrån ansiktet. Den har också ett jättefint spray. Så att det sprayar så jämnt och fint. Lightweight, tunt lager. Mjölkig formula som verkligen ger en mjuk känsla. Och en väldigt sådär fint, lystrig finish. Återfuktar hela dagen, alltså på riktigt, hela jävla dagen. Det här är som en så här 2.0 av de här, men jag kan inte leva utan de här. Jag kan heller inte leva utan denna. Please don't make me choose, cause they are all amazing. Det är det som är så jävla roligt med smink. Och när jag har hittat produkter som jag fastnar för, då är det liksom my ride or dies. De här är det. Länge, länge, länge har jag längtat efter att lansera den här. Ja, det måste vara 1,5 år. I alla fall, sen den blev klar. Sen har vi egentligen bara väntat på att så här, när är det bra att lansera den? När passar den? Now it's here. Ni kommer tacka mig, ni kommer tacka mig. Glöm inte nu, 25 augusti på CAIAs hemsida. Det kommer ligga länkat nere här i beskrivningen om alla ingredienser och all info. Och det vi släpper då är alltså That Extra Hour Long Lasting Spray, the best one you've ever tried, trust me. 3 stycken fantastiska necessärer. Här kanske ni vill ha liksom penslar, borstar, you name it. Här kanske man vill ha pennor, ögonbrynsgel, mascaror och lite sånt där, organisering. Här kanske man vill ha till exempel lite tamponger, lite bindor, vad som helst. Alltså, det är den perfekta storleken, ser ni? Alltså, it's so cute. Glöm inte heller att prenumerera på kanalen, likea videon och följ oss på Instagram. Jag älskar er, puss! Let it, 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 let it